Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Prototype Blind. I förra avsnittet så slogs vi mot Captain Cross. Och han injicerade någonting i vår kropp som gjorde att vissa av våra krafter blev oanvändbara. Vi kan fortfarande springa snabbt, hoppa och glida och sånt. Och kluta oss, men... många av våra krafter blev oanvändbara. Och man kan nu se hans hår till och med. Men låt oss påbörja nästa uppdrag. Man, you look like shit, but this might help. McMahon? No. But they're watching someone for him, okay? It's this doctor named Bradley Ragland. Where is he? Whoa, whoa, whoa. He's a good guy. Okay, you find him, he helps us get to McMullen. He's uptown at St. Paul's Hospital. He runs the morgue there. Wait, wait, hold up. There's more. All right, so I did some research on Hope, Idaho. It was an army town. On July 21st, 1969, it vanishes from the map. The official word was that it was an anti-government gun nut standoff. Some militia killed a bunch of people, and the feds killed the militia. Now, there was only one survivor. Notice a girl, second from the left? Elizabeth Green. Who looks an awful lot like a college student these days. Not bad for 55 years old. Hope Idaho was an experiment. How could you possibly know that? The people I've killed, they're in me. I can hear them. See the things they've done. What the fuck are you talking about? I can understand it all. I'm supposed to do these things, but it's right. I can feel it. Find Ragland and ask him about McMullen. Feels like it's beating on me. Okay. Under the knife. Go to Dr. Ragland's morgue. Okay. Så låt oss göra det. Så vi kan inte använda våra klor, våra... Vad ska man kalla dem? Hammararmar. Det låter så jävla dumt. Och jag såg en web of intrigue. Jaja, jag vet. Men så en web of intrigue. Och hej, jag såg något annat roligt här nere. Landmark. Jaja. Jag fick en... Aha, hint. Det var en hint till och med, så det finns sådana också. 1,50. Men... Okej, båda är på andra sidan. Där är han. What is it we're looking at here? The future. As amazing as it seems, he can manipulate his body on the genetic level. The changes are instantaneous. Everything, even the clothing, is imitated. Tissue differentiated and transformed on the fly. I want it on the slab. I need to know what makes it tick. Där var McMullen. Låt oss ta den andra personen. Codename Mother.
exhibits odd characteristics not consistent with DX-1118 infection. Whether this represents a natural immunity or something more remains to be seen. So, what does this mean to our research? We all agree she represents the best chance we have to crack the virus's defenses. Okay. Nice. Men, låt oss gå och göra det vi ska göra. Det låter som en bra idé. Wait. Aha. En grej. Landmark, 14 av 200. Vi börjar närma oss. Eller? Nåväl. Fick jag precis en till? Ja, det fick jag. Nice. Jag såg inte ens den, men jag fick den tydligen. Och sen... jag ska åt detta hållet. Detta är en hög byggnad. Jaja. Det är ju New York, så självklart finns det höga byggnader liksom. Okej, jag tror jag bara ska släppa ner mig själv här. För sen kunna glida över till det här huset. Jag börjar bli bättre på att ta mig runt världen nu. Åtminstone lite bättre. Och hej, en web of intrigue. Någonstans här nere. Getting a sample is just the first step. What do you think you guys can cook up? I have a few ideas. But I think we could do cancer. It grows, it replicates. Potentially, with a sample, we could engineer something that will throw it off its game. Make it destroy itself. Cancer, eh? Nej. Jag vet inte. Cancer är ett lite känsligt ämne för mig just nu, men... ja. Det får gå helt enkelt. Man kan inte... Opsan, förlåt. Man kan inte undvika att höra om det är lite dåligt, så jag menar... nej, jag har vant mig. Ja. Men låt oss faktiskt gå dit vi ska gå, om nu inte ännu en web of intrigue dyker upp någonstans. Vilket det kan göra. Nu är jag verkligen i en infekterad zon. Kanske. Ja, det är jag. Definitivt. Jag försöker hålla lite utkik efter landmarks. Jag tror att militären precis såg mig, vilket vore jättejobbigt. Ja. Satan var långt iväg det här var. Ja. Vi fick i alla fall två stycken web of intrigue på vägen. Så jag antar att jag inte kan klaga för mycket. Där framme är det. Vänta. Innan jag går in så vill jag bara kolla taket här lite snabbt. För jag vill se om det finns... jag får en känsla att det finns en landmark collectible här. Någonstans. Det gäller bara att hitta den. Kanske högst upp. Jajamän, jag hade rätt. Nice. 16 av 200. Så ja, nu kan vi faktiskt gå in och göra det vi ska.
Enter upgrade menu and buy Knuckles Shockwave. Okej. Okay. Låt oss göra det. 24 000. Och jag har 130 000. Gud. Knuckles Shockwave is a tool to create distance between yourself and other enemies. Punch your fist together. Okej. Så trekant plus cirkel. Okej. Helvete vad mycket grejer jag fick helt plötsligt. Ja, ja. Bodies. Ja, ja. Okej, låt oss börja uppdraget. Odd structures in the parietal lobe resembling parasitic infection. Dr. Ragland? I've already said I won't deal with you people. My medical opinion's not for sale. I'm impressed. What is it you want exactly? Your help stopping the virus. Why? You could say I'm symptomatic. So pick a side. I'll tell you what I know. But first, we need to find where the military has Patient Zero. Okay, the bodies from the first outbreak are the key. Blackwatch Spectres took them. Find the Spectres, find the bodies. Maybe I can find some answers. Okej, så vi ska hitta Patient Zero. Utan att han ens förklarar vad Patient Zero är. Det är gött. Ja, ja. Det får la gå. Okej, så jag måste sno en stridsvagn. Gött. Där nere har vi en. Let's do it! Skynda, skynda, skynda. Hans arm glitchade igenom stridsvagnen, insåg jag precis. Captain Lim. At ease, trooper. Get on the horn and tell them we've secured the Penn Station bodies. I'm taking the heavy armor to destroy a hive. Get control points up in this area, then rendezvous with us at Gentech. Yes, sir. Checkpoint. I need to find them. Okay. Systems are green. Go, go, go! Echo 1 Alpha. Det där var lättare än förväntat, vilket jag är väldigt glad över med tanke på hur svårt det här spelet kan vara då och då. Låt mig bara se om här är en landmark collectible. Jag ser något där uppe, men problemet är att jag vet inte om det är en landmark collectible eller inte. Det ligger bra att kolla nu när jag ändå har den i mitt synfält. Yes, 18 av 200. Gött. Mer EP åt mig. Vilket är bra. För EP behövs. Med tanke på hur många uppgraderingar det finns så behövs det verkligen. Wow, wow, wow. Ingen här uppe. Inte vad jag kan se i alla fall. Nej.
Dippidippidu. Låt oss bara fortsätta mot vårt mål. Problemet är att jag kommer inte ihåg på vilka byggnader jag redan har fått Landmark Collectibles. Men här verkar det vara en. Bara det att det kommer bli jävligt svårt att styra. Precis. Jag vet inte fan hur jag lyckades att få den, men jag lyckades i alla fall. Okej, den här saken måste väl ändå ha landmark. How do you catch the attention of an officer? You start killing all his men. Jo, det jag skulle säga var att den här måste ju ändå ha landmark collectible, men det kan vara så att jag redan har tagit det här. Det vet man aldrig. Hade den annars har jag nog redan tagit den. Kanske. Okej, så Spectre Vehicles. Där nere någonstans. Och våra krafter fungerar inte som vanligt, så det är nice. Holy shit. Oh. Jag är inte okej, kan jag säga. God damn. Åh, jag kommer ingenstans. Det här är ju värsta krigszon. Jag är död. Det fanns verkligen inget jag kunde göra. Åh. Jag fastnade liksom mitt i skottlinjen. Åh. Jag kanske borde vara lite mer försiktig. Nåväl. Där är det. How do you get the attention of an officer? You kill all his men. How do you catch the attention of an officer? You start killing all his men. Okay, mitt fordon är död. Min fordon är död. Mitt fordon är förstört. Nej. Gotta run now. Fuck. Strike package alert. This is Red Crown confirming backup Sigma deployed. Units prepare for strike team intervention. Marines from Tornado 7-9er. Kolla vad vi har här. Landmark. Woo. Mitt i stridens hetta så får jag en landmark. Ah, yes, fick den. Nice. Wee. Boom. Så låt oss ta över den här lite halvt rasiga stridsvagnen. Om vi kan. Eller så kan vi inte, för att helikopterjävlarna springer. Wow, jag hann inte ens få upp prompten för att trycka upp trekanten. Åh, kom igen. Satan. Thank you.
monster överallt i alla fall. Jag vill inte landa här nu. Strike team assembled and en route. Coming in hard, over. Okej, det får avsluta dagens avsnitt. Och i nästa avsnitt så försöker vi att göra det här. Men, alltså det här är ett svårt spel. I alla fall för mig, för vissa personer kanske det är superduperlätt. Men för mig är detta ett svårt spel, det är det verkligen. Men låt oss hoppas att vi gör bättre ifrån oss nästa gång. Så vi ses då. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.